håller du på med, tror du? Vad jag håller på med? Vad gör du? Du lyssnar på Fireflies! Ja, vadå då? Det är fett gay! Jag lyssnar på Fireflies. Jag sa att det är fett gay! Håll käften! Vad sa du åt mig? Säg inte så! Rörde du mig? Rör inte mig! Jävlar. Ja, oh, nice. Där fick du mig nästan. Vad fan håller du på med? Jag... Aj! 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 You would not believe your eyes if 10 million fireflies lit up the world as I fell asleep. You would not believe your eyes if 10 million fireflies lit up. You would not. Tagning 575.
Det är så här jag blev gay. Scenen, tagning 7.